Årets unga företagare. De nominerade är Kristoffer Wahlund, Vaxhalla Bygg. Vi håller på med olika sorters renoveringar. Vi jobbar främst med privatkunder, men även företagskunder. Arbetar med mycket med paketlösningar. Så att du som kund inte ska behöva samordna med olika yrkesgrupper. Jag var ju anställd i ett par år. Jag kände väl att jag ville göra någonting eget. Göra någonting, bygga någonting större än sig själv. Liksom. Ansvara för att andra människor ska få ett bättre hem. Det är min passion. Liksom. Jag kommer ihåg vårt första jobb som Vaxhalla Bygg. Det var ett badrum, en badrumsrenovering. Kunde vara jättenöjd och gav oss till och med rekommendation efteråt. Det här kände vi att det här är vi bra på, det här kommer funka. Framöver hoppas jag att vi fortsätter växa, kunna bygga ett tryggt, stabilt bolag som står för kvalitet och kärlek till hantverket.